Alla brorsor kom när du drog på din ortmusik. Eller det är inte jag som drar på den, det är folk som requestat det. Snopp my pot, bro. Jo, cappuccino. Okej. Jag behåller det. Vi kan dubbelinnovata Norwich för mana Wildgrowth, men det är too much. Okej. Jag tror vi behöver hålla de här inne, mate, sen. Jesus, mate. Vi behöver dra med Nourish, för han blir för tunn annars med dubbel inimate. Ja. Yeah. Wow. Cthulhu Mage. Okej. Listen. In the Arakoa, men det här är bra. Okej. Okay. Might wanna turn this song up a bit, apparently. Ripetin. Tror vi trada med 3-4, ja. Cthulhu Mage, alltså. Vilket troll. Clint is rich, wow. Fireball hype. Han måste trade något dock. Hey, nice. Oh, sure. Den andra spelar vi bra faktiskt. Stats med däcket, det står ovanför däcket. Vi är 12-2 är vi. 12-2 är vi med däcket. Okej. Okay. Oh, nice. Ja, Arcora Roots. Holy crap, chilla med kepsen! Ripenka alltså. Jag gick lös. Vi kan chargea Claw in den här. Ska vi trade och spela en taunt. Men det, chargen är mer face damage. Jag tror jag gillar det. Eller? Ah, vi kör taunt. Trade där. Igår fick du 14-2, sen gick det ut för. Hur ser planen ut idag? Ja, det är väl inte att det aldrig ska gå ut för antagligen, men you never know liksom. You never know. Så jag tror vi chargear Claw på 2-4 här. Did you guys know? Oh gud, nej. Kappa. Then it's PogChamp. The third one is PogChamp. Kappa. Flame strike value. Wow. So if we all spam PogChamp enough, maybe that will pass.
going Kappa. Brannis bronsbär alltså. Now on, right Pogchamp. We can do this. We can turn Twitch. Archmage är bad. Kazuni är jävligt bad. Oh wow. Give me something. Made by Rated Rion. Vi måste face Archmage, right? Om vi inte face tankar Archmage då över till fler fireballs. Han fireball så dör vi. Han har en fireball från Archmage men han en till så är vi döda. Wow. Pink face. Vi måste swipa den. The Pogchamps in the chat though. God damn. Vad kan man byta ut brand mot i detta deck? Någon som buffar Kazuni. Du kan köra den här Twilight Elder. Den 3-4 för 3 kanske. Wow, det där var sjuk game. Seems good. Fick vi